Vi ska in, vi ska lyssna på housemusik, vi ska lyssna på dansk rap. Vi ska vara det allmänt gött liksom. Så häng med på den här vloggen, för det kommer bli riktigt jävla fett. Okej, hörni, nu har vi vilat färdigt och nu ska vi strax ta bussen till Fredriksberg, typ 6 km härifrån, och där ska vi på förfest, så det kan nog bli trevligt. Jag tror, vilket håll går där, va? Nej, så nu ska vi åka buss i en halvtimme typ, men det får la gå. Ge mig lite dricka, jag är svinhungrig. Nej, vi har det här ovan. Sådär, ja, då har vi stigit av bussen och nu ska vi leta upp den här förfesten och så har vi ses väl uppe på festen och... Ja, nu blir man ju upptäckt med när man står och vloggar och de bara skreker. Så jävla pinsamt. Fy fan vad gott. De tyckte det var skitroligt. Alltså de skrattar fortfarande uppe. Hej, hej. Är vi rätt? Va? Vilka är ni? Jag har sagt ett langsamt för det. Vi har lite svårt att förstå svenska. Det går så starkt. Det var jätteroligt att jag vloggade. De fattar ingenting. Jävla dansk jävla bjuder på koncentrerad saft. Fy fan vad sött det var. Fy fan. Nu ska jag lära dem vänta här då. Nej, men det går rätt bra, de är snabblärare. Nu är det dags för vloggen igen då. Nu är vloggen där. Hon fattar inte vad jag säger. Fattar inte ett skit. Nej, nu ska vi ta en taxi till Distortion. Distortion, ja. Distortion. Till och med ett engelskt ord får de till danska. Distortion. Distortion. Nu blir det taxi då. De har ju typ väntat på oss i 20 minuter. Hvis der går sådan over 5 minutter, før han starter bilen, altså mens han har ventet, så skulle han tænde den, der bare gået sådan en kvarter. Seriøst? Ja, han har gjort det. Han har ikke et skit om så. Hvad så? So, now we're in Western Bronx, yeah. I think she looks very cool in this Kenzo sweater. So 2015 this sweater. Yeah. Oh, vad nice att det är så, kolla. Okej, hörni, nu ska vi hitta en taxi och så ska vi ta oss hem till lägenheten igen där vår förfest är. Sen blir det lite förfest efter festen innan vi drar ut igen. Hans nyinköpta husvagn. Tror jag förstår nu, du förstår, Inge? Jag förstår. Du förstår? Ja, vi ska. Ja, vi ska.
Vi skålar för vänskapen. Hon digger det. Mm. Ja, hon digger. Gott faktiskt. Matti digger också. Kom han digger. Han sover på gulvet. Svälj grödingen och pratar. Nej, jag också. Makeup tutorial här med Sofie. Nu ska vi till nattklubben på Arch. Oh, we're going to the Arch tonight. Where we're gonna have a fight. And I'm gonna pull somebody's... Oh, down! Johanna! Vida! Det här bara sa du med sig. Hej, till och med på YouTube! We always end up on YouTube when we are... Also last time! Why do you have a camera? I can send this to you. Jaha, hej och välkomna till Tim Lillingens liv. Klockan är 4:45 på morgonen och jag har kommit in på vårt rum för jag gav bort min nyckel till Matti och jag fick bara en nyckel. Så nu står jag här ute som en jävla idiot. Nej, Matti blev lite trött där så han drog hem. Så jag fick ju gå ut ensam helt enkelt i den här stora staden Köpenhamn. Men det gick jättebra. Det är jättetrevligt ändå. Det är inte så roligt för er att stå här utanför glo. Så vi får väl avsluta den här vloggen här helt enkelt. Så god morgon på er och god natt till mig.